Kyrkklockorna har kallat oss samman. Välkomna till Värnamo kyrka. Idag så ska vi försöka komma in i själva texten i Galaterbrevet. Vi började ju förra gången med en liten introduktion, men vi kom aldrig så långt så vi kom till texten. Men det ska vi garanterat göra alldeles strax. Men vi ska börja med att be tillsammans. Herre, vi tackar dig för att du har blivit en av oss. Att du har kommit till oss. Att du har fötts ibland oss, levt ibland oss. Att du känner oss just sådana som vi är. Innan och utan. Herre, tack för att vi kan få lära känna dig. Tack att vi kan få leva i gemenskap med dig. I förtroende. Därför att du har visat din stora kärlek till oss. Herre, tack för allt som du har gjort för oss. Och tack för att vi får ge oss själva till dig och vara dina lärjungar. Nu ber vi att den här stunden ska få vara en stund där du talar i våra hjärtan och visar oss din väg. Här vi överlåter oss själva i dina händer. Amen. Så ja, nu ska vi se här. Förra gången så var det en huvudpoäng detta att hedna missionen var oplanerad. Och det berodde på, om ni minns det, att när Jesus hade försonat världen med Fadern, eller när Gud hade försonat världen med sig själv genom Jesus, när han hade uppstått från de döda, så väntade man på att, inte på att den helige ande skulle komma kanske så som det hände på pingstdagen, utan lika mycket på att Jesus själv skulle komma tillbaka. Ska du nu komma tillbaka och upprätta riket? Och han kom ju, fast han kom då genom den helige ande, han kom på pingstdagen på ett annat sätt än vad de hade förväntat sig. Och det tror jag säkert att de inte bara kunde stå ut med, utan de var säkert väldigt glada för pingsten. Och jag vet inte hur förberedda de var på vad som skulle hända, det ska jag låta vara osagt. Men så mycket i alla fall klart att man förväntade sig att hela Israel skulle bli frälst. Så inte bara de här 120 som var på pingstdagen, utan när pingstdagen hade ägt rum så räknade man med att alla judarna skulle få del av det här. Hela Jerusalems befolkning, om man var på god väg efter pingstdagen, skulle få del av evangeliet. Och sen när Israels skara hade blivit fulltalig, då skulle det så att säga flöda över och så skulle evangeliet gå ut till hedningarna. Men när hednamissionen började äga rum, det började ju lite smått då, så började det med att det hade blivit en förföljelse i Jerusalem. Och när de spred sig då, de här flyktingarna, de som fick fly för sin tros skull till Samarien och andra trakter, så klart de berättade om sin tro, och så var det många icke-judar som kom till tro så småningom också. Så det var så det började. Och det tror jag kan vara viktigt att ha klart för sig. Så att församlingen i Jerusalem, det kan man säga bestod av uteslutande judar. Och när vi läste Jakobsbrevet så strök vi under det och lyfte fram det att Jakobsbrevet är skrivet till den judisk-kristna församlingen i Jerusalem. Och det är därför som det är formulerat som det är formulerat. Och det är därför som det står om lagen och om gärningarna i Jakobsbrevet. Och det är också därför som det har blivit svårt för oss då, hedningar som aldrig har förstått oss på det där med lagen ordentligt. Men församlingen i Jerusalem, den bestod av dels de infödda judarna och sedan hellenisterna eller diasporajudarna, alltså judar som var födda i förskingringen, bodde i förskingringen men som hade flyttat till Jerusalem och som var med i församlingen. Och det var ju lite spänt mellan dem som ni vet. Och sedan så bestod det också för ett tre av proselyterna, det vill säga sådana hedningar som hade konverterat, övergått till judendomen.
De så kallas för de gudfruktiga i apostlagärningarna. De gudfruktiga var sådana som hade anslutit sig till den judiska tron. Men för att man skulle konvertera och gå över till den judiska tron så var man tvungen att börja leva som judarna. Och det yttersta tecknet, det är ju omskärelsen. Och det var många som kanske av förklarliga skäl inte var så pigga på att gå igenom omskärelsen. Så att många stannade vid att vara just gudfruktiga men levde med som om de vore judar. Så det är i den församlingen, i den judiska församlingen i Jerusalem som evangeliet uppstår och från vilken evangeliet utgår. Sen då när hedningarna kom till tro allt eftersom, och det tittade vi väl på, vill jag minnas lite grann förra gången, annars så tittade vi mera noggrant på det när vi gick igenom i apostlagärningarna, de 14 första kapitlen som blev som en introduktion till Galaterbrevet. Då blev det ju fler och fler hedningar som kom till tro på Jesus Kristus, och då skulle ju de tas upp i den kristna tron. Men den kristna tron på den tiden, den var ju nästan synonym med den judiska tron. Så frågorna som uppstod, det var hur ska de här hedningarna nu förhålla sig till lagen? Hur ska de förhålla sig till sabbatsmåltiden? Hur ska de förhålla sig till matföreskrifterna, till vilodagen, sabbaten som vilodag? Hur ska de förhålla sig till en det ena och en det andra? Och det var den stora diskussionen. Och när Paulus började med ren hednamission, för han blir ju ganska snart hedningarnas apostel. När han börjar med en ren hednamission, då säger han att ja, men lagen, den behöver ni inte tänka på. För frälsningen, den får ni som en gåva. Och det är bara utav nåd. Det är bara att ta emot den genom att tro på Jesus Kristus. Och så verkar Gud genom Jesus Kristus allt det han behöver verka i era liv. Och så förkunnas det ju än idag. Och så förkunnar jag också naturligtvis. Och så tror vi. Men då uppstod ju frågan, nu tänker jag tillbaka i den här situationen. Med de första församlingarna, det var så många judar. Då uppstod ju frågan, jaha, men är det här någon sorts ny religion? Det här känner vi inte igen i den judiska tron. Gud har gett oss lagen och han har gett oss omskärelsen och det ska vi hålla oss till. Och nu kommer du, Paulus, och säger något helt annat. Hur ska vi förstå det? Det du förkunnar, det är inte en äkta, en sann judisk tro. Och därför så blir det viktigt för Paulus att visa sambandet mellan evangeliet och den judiska tron. Och det är det han gör och kämpar med Galaterbrevet. Han släpper lite grann på det här när vi kommer till Romarbrevet. Men Galaterbrevet är skrivet väldigt tidigt. Kanske till och med det första av alla Paulusbreven. När den här situationen var väldigt akut och väldigt oklar hur man skulle förhålla sig till lagen. Och Paulus, han är så mån om att stryka under och säga att detta inte är en ny religion. Det här är inte en sekt som håller på att uppstå. Utan detta är uppfyllelsen utav allt det som ni har väntat på i århundraden, ja, i årtusenden. Det finns ju där i lagen och det finns ju där hos Abraham. Och så försöker han intensivt visa sambandet. Och samtidigt som han visar sambandet ska han säga att hedningarna inte behöver hålla sig till det. Så det är hans dilemma, om jag säger så. Att hur han än gör så blir det fel, känns det som, verkar det som. Men vi ska nog reda ut det här när vi har fått gått igenom Galaterbrevet. För Galaterbrevet är en väldigt bra genomgång för att få ordning på just de här grundläggande frågorna om förhållande till lagen och så. Men det hinner vi ju inte göra på en timme som ni har förstått, utan vi får ägna ordentligt med tid till det här. Och vi får ta en bit i taget. Ja, om man skulle göra en översikt. Nu är det ju så att i varje bibelöversättning så finns det en sorts översikt. För som ni känner till så fanns inte det här med kapitelindelning och versindelningar från början. Utan det kom ju till på medeltiden någon gång. Men när det kom till på medeltiden så var det ju en väldigt god hjälp för oss att kunna hitta. Och i de bibelöversättningar som vi har fått på senare tid
så har man ju förstärkt det här så att det inte bara kapitel och vers, utan det är olika stycken. Och i folkbibeln som jag håller mig till den här gången, i folkbibeln så har varje stycke dessutom en rubrik. Och den rubriken har ju översättarna hittat på. Och den kan vara väldigt bra, den rubriken. Men det är klart, den leder ju tankarna då åt det hållet. Så att, som ni förstår, så är det ju en tolkning. Det kan vara en riktig tolkning, och oftast är det det. Men det är ju ändå liksom någonting, man sätter en rubrik på det hela. Då har man också talat om vad som står. Och då blir man liksom förprogrammerad när man läser det hela. På gott och ont, kanske man skulle säga. Och dessutom är det så, om du jämför med olika översättningar, så kan styckena vara indelade på lite olika sätt och överskrifterna kan se olika ut. Om man emellertid läser, låt säga, 10 olika kommentarer för Galaterbrevet, så kommer man att se att det är väldigt stor överensstämmelse. Man kan dela in det på lite olika sätt, men i sak så är det väldigt stor överensstämmelse. Och i sak så tror jag inte att... Ja, jag ska inte säga för mycket här, men jag tänkte säga det att i sak så tror jag inte att de olika kommentarerna skiljer sig särskilt mycket, alltså när det gäller själva infallsvinkeln så att säga. För det är klart, varje seriös kommentar vill ju tolka texten utifrån textens egna förutsättningar. Vi vill ju veta vad texten säger till oss. Och har man då 10 olika kommentarer som har den inställningen, så ser man ju i stort sett samma sak. Jag säger det här med lite tvekan som ni märker, och det beror på att just förhållandet till judarna har ju ändrats rätt så kraftigt de sista 50, 60, 70 åren. Kyrkan har ju alltid haft en avvog inställning till judarna. Från början så var det nog lika mycket judarna som förföljde de kristna. Men som ni vet, från 300-talet när kristendomen blev påbjuden, så har ju vi haft en väldigt avvog inställning emot judarna. Och vi har hållit dem på distans, och vi har till och med förföljt det judiska folket. Ända fram till förintelsen då under andra världskriget. Därför att när det andra världskriget var slut och judarna fick tillbaka sitt land, då förändrades förutsättningarna igen. Så de kommentarer som är skrivna innan andra världskriget eller strax efter där, de är lite nattståndna. Det har hänt ganska mycket när det gäller att kommentera, särskilt då Galaterbrevet sedan dess. Jag nämnde någonting om det förra gången. Men jag tänkte bara ge er en kort liten översikt på hur Galaterbrevet är uppbyggt. Och det kan man som sagt bara göra på olika sätt. En svensk professor som heter Ragnar Bring, han lever inte nu längre, han var en duktig exeget. Han delade in Galaterbrevet i 2 delar. Och jag tyckte han gjorde det väldigt klokt. Och det är därför jag berättar det. Han gjorde det väldigt lättillgängligt, väldigt enkelt. Och han menade faktiskt att alla Paulusbreven i princip kunde delas upp i 2 delar. Därför att det är alltid så att Paulus först undervisar. Undervisar evangelium, ger oss de goda nyheterna, förklarar det. Och sen i den andra delen, tillämpningen, vad betyder detta för oss i praktiken? Så det är nästan alltid uppbyggt på det sättet. Och om man tänker i de banorna så får man, precis som han har i sin indelning av Galaterbrevet, så får man en inledning, och det är då verserna 1-5. Alltså första kapitlet 1-5. Hälsning står det här i folkbibeln, inledningen. Och sen kommer första huvuddelen. Och första huvuddelen, den sträcker sig då från kapitel 1, vers 6 till och med kapitel 5, vers 12. Det är alltså ganska långt. Och det är mycket mer än en halva Galaterbrevet som han menar är undervisning till de kristna i församlingarna i Galatien. Och sen från 5:13 till och med 6:10 är det tillämpningar. Och de tillämpningarna handlar om hur vi gör när vi ska vandra i anden. Det är ett sånt här känt
kristet uttryck, att vandra i anden. Så det är jättespännande. Men man kan inte läsa tillämpningarna och anvisningarna om hur man gör när man vandrar i anden om man inte först har fått undervisningen. Så det måste komma i den ordningen. Och sen, jag sa till och med vers 10 därför att från vers 11 och så brevet ut och till och med vers 18 så kan man kalla det för avslutning. Alltså inledning, huvuddel 1, huvuddel 2 och avslutning. Den här första huvuddelen är ju i sin tur, den är ju ganska lång, va? Så att i sin tur delas den då in i tre stycken avsnitt kan vi säga. Och ni ska få rubrikerna på det, även om jag inte räknar med att ni ska komma ihåg det, så kan ni ändå få liksom en känsla för vad det här brevet handlar om. Alltså kapitel 1, vers 6 till och med 2:21, alltså kapitel 1 och 2 helt enkelt, handlar om Kristi evangelium och apostlarnas vittnesbörd. Därför att Paulus är mån om att lyfta fram Kristi evangelium. För han märkte ju att de här församlingarna i Galatien hotades av en annan typ av tolkning. Av ett annat evangelium som han skriver i inledningen. Så därför är han väldigt mån om att skriva om det sanna evangeliet. Och han är mån om att säga att hans evangelium, alltså det som Paulus förkunnar och undervisar, det är ingenting annorlunda jämfört med de andra apostlarna. Och därför så skriver han här på flera tillfällen att han har träffat Petrus och Jakob och Johannes, och de säger på samma sätt och vi är helt eniga i det här. Sen den andra delen, det är alltså kapitel 3 och 4. Eller till och med vers 7 i fjärde kapitlet. Där har han satt som rubrik, jag har formulerat om det lite för att den där kommentaren är lite gammal så att jag har gjort lite modernare svenska. Men där har jag satt som rubrik då, skriftens löfte och lagens uppgift och plats. Därför att i det undervisningsavsnittet så försöker Paulus visa att det håller inte att bara tala om lagen. Därför att Guds löfte finns i lagen. Och det Gud har lovat kan ju inte upphävas utav lagen. Så han vaskar fram det Gud har lovat. Och så visar han dessutom att Gud har lovat Abraham välsignelser redan innan lagen var given. Och det visar han med sån kraft, va, så att man börjar undra, ja, men vad ska vi då ha lagen till? Varför gav Gud oss lagen? För han har ju redan gett oss löftena. Så lagen tillför ju inte något extra. Och därför så ägnar han ett ganska stort avsnitt där också åt att förklara varför lagen var given till Israels barn. Vilken plats lagen har och vilken uppgift lagen har. Och det där avsnittet slutar med att när Jesus kommer, när Gud själv kommer i Jesus Kristus, då uppfyller han lagen. Och när lagen är uppfylld, då behövs ju inte den längre. För då kommer ju vandringen i den helige ande efter det. Den första huvuddelen här då, som är undervisningen, och den sista tredjedelen där, alltså från vers 8, alltså kapitel 4, vers 8 till och med 5:12. Där är huvudrubriken den att hålla sig till laggärningar och göra det lagen kräver för att på så sätt finna nåd hos Gud, det leder till träldom. Alltså han varnar ordentligt för laggärningarna. Och det här kommer vi återkomma till, men det som är viktigt att tänka på när jag säger så, det är att laggärningar är någonting som hedningarna ägnade sig åt. Inte judarna. Utan hedningarna gjorde laggärningar för att de skulle bli så som judarna. För att de skulle så att säga komma in i det utkorade folket. Och på så sätt komma in under lagen. Så när Paulus går till rätta med de här hedna kristna och är så
upprörd över att de går laggärningarna, så är han upprörd därför att han menar att ni går ju på fel väg. Ni har ju blivit kristna. Nu ska ni ju inte bli sådana som judarna är, som ägnar sig åt laggärningar. Och om ni gör det, om ni börjar gå den vägen, då går ni ju ifrån Kristus. Titta där redan i första kapitlet, slår det mig nu. I det första kapitlet, vers 6. Jag är förvånad över att ni så hastigt avfaller från honom som har kallat er genom Kristi nåd och vänder er till ett annat evangelium, alltså laggärningarnas väg, fastän det inte finns något annat. Så ni ser vad han tar i. Han säger redan i inledningen att de avfaller från Kristus om de börjar gå den vägen. Och det är lite ruggiga, men det ska vi ta när vi kommer dit. Det är att jag tycker mig märka att det finns kristna människor i vår tid som ägnar sig åt laggärningar, inte för att de vill bli som judarna kanske, men som ägnar sig åt att vara duktiga kristna. För att bli bättre kristna. Ungefär som om att man kunde vinna gunst hos nåd. Eller påverka sitt eget kristenliv, eller förbättra sitt eget kristenliv. Det är ju samma fenomen. Och när vi kommer dit så kommer jag vara lika tydlig emot er och emot mig. Som Paulus säger mot judarna. För det är helt fel väg. Det leder till träldom. Och så kommer då i femte kapitlet. Ser ni i vers 1. Till denna frihet har Kristus gjort oss fria. Stå därför fasta och låt er inte på nytt tvingas in under slavoket. Det händer att man träffar kristna som... Inte minst unga kristna som varit kristna några år eller så. De säger så här, ja, innan jag blev kristen då var det så bra, för då kunde jag göra precis vad jag ville. Men nu när jag har blivit kristen, då är det så jobbigt, för nu måste man vara på ett visst sätt. Då har man ju kommit helt fel. Man har slagit in på fel väg. Och risken är att man avfaller ifrån evangeliet, ifrån nåden. Så ni märker så kommer allt eftersom vi kommer in i Galaterbrevet så kommer det här bli mer och mer närgånget. Sen kommer då den andra delen, alltså själva tillämpningen. Och där i vers 13 så börjar det med det som är fortsättning på den första versen. Där säger Paulus, ni är kallade till frihet, bröder. Använd bara inte friheten så att den onda naturen får något tillfälle, utan tjäna varandra i kärlek. Och så i vers 16. Vad jag vill säga är detta, vandra i anden och så vidare. Så den huvudundervisningen som kommer här till och med 6:10. Den kan man sätta följande rubrik på. Att genom evangeliets kraft, genom Guds närvaro i våra liv, så fullbordas lagen och dödas laggärningarna. Men det sker bara och kan bara ske genom vandringen i anden. Det går inte på något annat sätt. Och det kommer vi också se alldeles strax här redan i inledningen utav de första verserna i första kapitlet. Ja, och sen så är den avslutad. Så kan man säga att det är upplagt. Men adressaterna, alltså de som Paulus skriver till, och det är viktigt att vi kommer ihåg, jag kommer att påminna om det många gånger, inbillar mig under de här timmarna. Adressaterna, de han skriver till, är de hedna kristna. Så det handlar inte om judar eller judekristna, att det skulle vara så att judekristna inte fick hålla sabbaten eller att de gjorde alldeles fel om de iakttog matföreskrift. Så det handlar inte om judarna överhuvudtaget, utan det handlar om att vi som har blivit kristna, vi ska inte behöva lägga till någonting för att bli Guds barn eller för att växa i tron. Det är inte som så, vet du, att Guds ord lär att tro på Herren Jesus och iaktta matföreskrifterna så blir du frälst. Så är det inte. Eller tro på Herren Jesus
och läs minst ett kapitel i Bibeln varje dag, så blir du frälst. Har man det där tillägget så fördärvar man själva evangeliet. Och det är det som Paulus känner, att han känner alltså att evangeliet är hotat i de här församlingarna i Galatien. Så han är så upprörd. Inte därför att han håller på att bli utkonkurrerad av andra så kallade apostlar. Eller att han har arbetat förgäves. Eller att alla blir avfällingar. Utan han är genuint upprörd över att evangeliet håller på att förstöras. Lösas upp i sina beståndsdelar. Nåden, evangeliet och nåden, frälst genom nåd, är nåd och ingenting annat och kan aldrig bli något annat. Och börjar man schackra med det, då förstör man alltihopa. Så är det med det. Då har ni fått en snabb översikt där över Galaterbrevet. Och så det här, nu blev det mycket kanske, som jag sa, som jag tog det nu så sammanfattat, så att ni försöker skriva upp det och så, men ni vet ju att ni får det här skriftligt så småningom. Så kan ni gå tillbaka till anteckningarna, så om ni inte hinner med nu, men jag, så är det inte hela världen. Då tror jag vi ska ge oss in i texten här. Och vi hinner ju väl knappast gå igenom alla fem verserna, det har jag svårt att tro. Men jag tror vi läser alla fem verserna, så får vi alltså inledningen nu innan undervisningen sedan tar vid. Kapitel 1, vers 1 och följande. Från Paulus, apostel, utsänd inte av människor eller genom någon människa, utan av Jesus Kristus och Gud, Fadern, som har uppväckt honom från de döda. Jag och alla bröderna som är hos mig hälsar församlingarna i Galatien. Nåd vare med er och frid från Gud, vår Fader, och Herren Jesus Kristus, som offrade sig för våra synder för att rädda oss ur den nuvarande onda tidsåldern, efter vår Guds och Faders vilja. Honom tillhör äran i evigheters evighet. Amen. Så inleder han det här brevet. Ganska så klassisk inledning. Fast det saknas en sak som vi ska återkomma till. Jag kan säga redan nu, jag har sagt A för jag vill säga B. Det saknas en sak. När han inleder Romarbrevet och Korintherbrevet, och jag har inte tittat på alla, men de andra breven också, så finns det alltid en vers eller några versar där han berömmer församlingarna. Där han tackar Gud för församlingarna. Där han tackar för deras vittnesbörd som har gått ut och så vidare. Det finns ingenting av sånt här. Han är helt klart upprörd redan när han skriver hälsningen. Och ni ser hur det börjar sen direkt efteråt. Jag är förvånad över att ni så hastigt avfaller från honom. Det är inget beröm det. Och det är en väldigt kärv ton och väldigt rakt på sak i Galaterbrevet. Så man förstår inte bara att Paulus är ordentligt upprörd, utan för honom så står oerhört mycket på spel. Här börjar då från Paulus, apostel, är ju utsänd inte av människor och så vidare. Nu vet jag att de flesta av er som sitter här, ni har hört mig tidigare berätta lite grann om Paulus, så att det blir repetition. Men jag tycker för de som är nya här nu, så måste vi säga någonting om Paulus innan vi börjar läsa hans brev. Alltså, vem var denne Paulus? Han hette ju Saulus från början. Nej, inte från början ska jag säga, för han hette både Saulus och Saul, som var hans judiska namn, och Paulus som är hans grekiska namn. Det var inte ovanligt att man hade två namn. Han är ju född i och uppvuxen i Tarsus, som ligger i en romersk provins som heter Kilikien. Och på kartan, om du tänker dig kartan Turkiet, vet inte om du vet exakt var Turkiets slutgräns går där i den östra delen, men i den östra delen av nuvarande Turkiet och så längst ner i den södra, där i själva böjen kan man säga vid Medelhavet, där ligger Kilikien, där finns en stad som heter Tarsus.
Och där var Saul född och uppvuxen. Han var alltså en sån här diasporajude, en som var född i förskingringen. Och på den här tiden så var det alltså romarriket som var det förhärskande riket, som var det stora riket. Det har inte alltid varit så. Så det blev så på 200-talet före Kristus. Dessförinnan var det grekerna som hade världsherravälde. Världsherravälde på den tiden betyder hela området runt Medelhavet, inklusive norra Afrika. Men sen 200-talet så var det romarna. Och romarna hade ett väl fungerande rike som gick så småningom under beteckningen Pax Romana, den romerska freden, ett välkänt begrepp. Och det innebar, Pax Romana betydde att man hade upprättat fred. Alltså man kontrollerade hela territoriet. Ända ifrån, om du tänker ifrån Spanien, Frankrike, Italien, Grekland, Turkiet, hela Mellanöstern, ner norra Afrika och så runt omkring så va. Hela detta herravälde behärskade man militärt och det var fred i det. Så det var tryggt att vara romersk medborgare och det fanns inte rum helt enkelt för några upplopp att tala om eller någonting sånt. Utan här var ett stadigt rike som växte i välstånd. Och som satsade på infrastrukturen, alltså goda kommunikationer. Det fanns ett nätverk som var imponerande, kanske till och med imponerande även med vår tids mått mätt. Så att man kunde färdas fritt och enkelt i hela romarriket. Och det sägs att var 25 mil så fanns det en taverna med möjlighet att både sova över och att äta mat i detta stora område. Så det var enkelt att färdas. Och ändå så tror jag att många föredrog, inte landsvägen utan man föredrog om man kunde färdas till sjöss. Och det vet vi att Paulus gärna gjorde när han gav sig ut på första missionsresan och även andra och tredje. Han kunde ha färdats landvägen men han föredrog sjövägen. Och det är klart inte minst där i vissa delar av nuvarande Turkiet. För att säga nästan samma delar som nuvarande Turkiet så kunde det vara oroligt. Det var oländigt och det var bergigt och det fanns olika stammar som gärna kunde röva när folk råna folk när de färdas på de där vägarna. Så att det var säkrare sjövägen. Och sen var det en sak till som vi måste ha med när det gäller Pax Romana. Och det var att inom hela Pax Romana, inom hela romarriket, så hade man ett enhetligt skolsystem. Hör och häpna. Ett enhetligt skolsystem. Alla barn i romarriket började skolan när de var 7 år gamla. Och man gick i skolan från 7 till 12 års ålder. Alltså under 5 år. Och då läste man ju Platon och Sokrates och matematik och vad det nu var kunde vara för olika ämnen. Mytologin fanns säkert med också. Och när man var 12 år så fanns det möjlighet att läsa vidare om man var begåvad, om det fanns fog för att läsa vidare. Man behövde inte läsa vidare. De där 5 första åren var obligatoriska men sen så var det frivilligt. Och vi förstår det att Paulus läste vidare. För det visade sig ganska snart att Paulus, han var en begåvad pojke. Och han hade lätt för att läsa, hade lätt för att ta in kunskaper. Och han förkovrade sig snabbt. Så Paulus uppväxtmiljö, det är alltså både grekisk och judisk. Vi har talat mest om den grekiska, men den var judisk också på så sätt att han var ju jude. Och judarna ute i förskingringen, de hade ju sina sammanhang. De hade sina synagogor. Och de träffades ju och utövade sin religion var helst de bodde. Ni kan läsa i Filipperbrevet som kommer här efter Galaterbrevet och Efesierbrevet, så säger han så här i Filipperbrevet kapitel 3. Där han talar om sin bakgrund i den fjärde versen, eller en bit in i mitten på fjärde versen. Ja, om någon menar att han kan förlita sig på yttre ting så kan jag det ännu mer. Jag som blev omskuren på 8:e dagen
och som är av Israels folk och Benjamins stam. En hebré, född av hebreer. Och jag som i fråga om lagen var en farisé, i fråga om iver, en förföljare av församlingen, alltså den kristna församlingen. I fråga om rättfärdighet, den som vinns genom lagen, en oklanderlig man. Så han var uppvuxen i en strängt religiös familj. Och det är mycket troligt att han inte bara gick, om inte dagligen så nästan i alla fall, till synagogan. Han kunde Toran utan till. När de judiska gossebarnen skulle lära sig läsa så hade man tredje Mosebok som sin första läsebok. Den kan ni ju läsa, så får ni se hur munter den är att läsa. Jag undrar om det inte är så fortfarande i vissa sammanhang. Och ska man läsa vidare och gå i, hör på sig, i söndagsskolan eller sitta hos rabbinerna eller hos de skriftlärde i synagogerna, så fick man lära sig recitera de här texterna utan till. Och det mesta talar för att Paulus så småningom kunde lagen utan till. Alltså de fem Moseböckerna minst. Förmodligen resten av Gamla testamentet också utan till. Så att han var en religiöst nitälskande, och han skickades till Jerusalem för att utbilda sig till rabbin. Och där kom han att sitta vid fötterna hos en ganska känd rabbin, hos en mycket känd rabbin som heter Gamaliel. Om ni tittar i Apostlagärningarna, där så är det 22, Apostlarna 22, vers 3. Där håller han ett tal till folket. Och det var ju rätt så stimmigt, men så står det då i den andra versen, alltså Apostlagärningarna 22:2, när de hörde att han talade till dem på hebreiska. Och det är ju lite anmärkningsvärt med tanke på att grekiska var Paulus modersmål. De talade ju grekiska i Tarsus. Hebreiska talar man i synagogan och i den gemenskapen. Men grekiska är hans modersmål, men självklart, han kunde hebreiskan också. Lagen var ju skriven på hebreiska. Men när de hörde att han talade till dem på hebreiska, då blev de tysta. Och han fortsatte: jag är jude, född i Tarsus i Kilikien och uppvuxen här i staden. Vid Gamaliels fötter blev jag grundligt undervisad i våra fäderna ärvda lag, i vår fäderna ärvda lag. Och jag var lika ivrig att tjäna Gud som ni allesammans är idag. Och så vidare. Så han kom till Jerusalem för att läsa hos någon av rabbinerna och utbilda sig som rabbin. Han var då kanske 17-18 år gammal. När vi läste Apostlagärningarna, 7-8 kapitlet, och läste om Stefanus stening och hur han dödades. Och då stod det ju att det fanns en ung man som hette Saul som stod där och gillade det han såg. Det här var alltså år, om man kan kanske räkna på lite olika sätt, men så som jag har räknat konsekvent hittills så kan det här ha varit år 33-34 efter Kristus. Och då var Saul 20 år kanske. Och rabbinskolan skulle hålla på så att rabbin fick man kalla sig först när man hade fyllt 40 år. Så det var en jättelång utbildning. Han kunde naturligtvis prya, om jag säger så, som rabbin. Han kunde uppträda som rabbin och resa som rabbin. Men den egentliga titeln rabbin, det var man var tvungen att vara fyllda 40 år gammal. Men han hade ju den här undervisningen från barnsben. Nu var han i 20-årsåldern, mer nitälskande än någon. Han var så nitälskande så att han blev uttagen i specialundervisning. För bland rabbinerna så var just Gamaliel en som sysslade med specialundervisning. Gamaliel hade en verksamhet som betraktades som ganska farlig. Den var någon sorts apologetisk träning där han tränade upp sina lärjungar i apologetik. Alltså att försvara den kristna tron och att, om jag får uttrycka det offensivt, anfalla framförallt stoiker, epikurier och andra då villolärare som har trängt in i den judiska tron. Eller som hotade den judiska tron.
Så att han var tränad i att argumentera emot, och han var alltså intellektuellt väldigt klipsk. Den här Gamaliel var väldigt fodrande. Det berättas om honom att han var så fodrande. Han hade ett krav på sina lärjungar. Han hade inte fler lärjungar, kanske än 10-12 stycken. Och det var det kravet att de fick aldrig anteckna någonting av det som han sa. Och skälet till att de inte fick anteckna någonting av vad han sa, det var att han krävde att de skulle komma ihåg det han sa. Så det var den skolan som Saulus var upptränad i. Sen vet ni hur det gick, och jag tror inte vi ägnar tid åt det nu faktiskt. Men ni vet hur det gick, att han inte bara såg med gillande då på hur man hade gett sig på Stefanus, utan han var engagerad i jakten på de kristna. Kom ihåg att de kristna är alltså judar nästan uteslutande vid den här tiden, eller diaspora-judar. Så han hade utverkat tillstånd att föra judiska villolärare, om vi ser det från judisk perspektiv, till Jerusalem och ställa dem inför stora rådet. Han hade alltså papper på att han fick förfölja de kristna, ta de kristna till fånga och arrestera dem, alltså häkta dem, ta dem till stora rådet för förhör, och där de då kunde bli dömda. Det var i det ärendet som han var på väg till Damaskus. Alltså det här stannade inte i Jerusalem. Han var på väg till Damaskus, som ligger också rakt norrut från Jerusalem, på vägen mot Tarsus. Och när han är på väg till Damaskus så möts han av ett ljus, och som växer och blir så starkt så att det slår honom med blindhet. Och han ramlar av hästen, faller till marken, och han hör hur Herren Jesus talar till honom. När han hör rösten så frågar han: vem är du som talar till mig? Och så hör han hur rösten säger: jag är Jesus, den som du förföljer. Nu var det ju inte Jesus han förföljde, därför att Jesus var ju i himlen. Men det var ändå Jesus, därför att Jesus är ju verksam i det heligas gemenskap. Så att ger man sig på de heligas gemenskap, så ger man sig på Jesu Kristi kropp på jorden. Och det var vad Paulus fick höra. Det här blev så omskakande för honom, och han var slagen med den här blindheten i 3 dygn. Och vi fick veta det också när vi gick igenom apostlärningarna, att under de 3 dygnen så uppenbarade sig Jesus för Paulus och undervisade honom om evangeliet. Och han, med alla sina förkunskaper, han såg ju hur hela nya världar öppnade sig för honom. Som sagt, han fick ju sitt liv fullständigt förvandlat, och när han läste då skrifterna, alltså gamla testamentets skrifter, som vi kallar gamla testamentet, så kom han ju att läsa dem i ett helt nytt ljus. Därför att han läste det utifrån den uppståndes ögon, utifrån att uppståndelsen så att säga kastade ljus över skrifterna. Men i samband med att han möter Jesus på vägen till Damaskus, så får han ju höra det overkliga, nämligen att han ska gå till hedna folken med evangelium. Var det någon som var medveten om att han hade blivit frälst av nåd, så var det Paulus. För Paulus, han hade inte en tanke på att han skulle bli en kristen, ännu mindre en kristen missionär. Han hade aldrig frågat efter Jesus eller sökt sig åt det hållet. Fanns inte, vad vi vet i alla fall, någon längtan hos Paulus att bli en kristen. Utan han blir slagen till marken. Han blir överkörd helt enkelt utav Gud genom Jesus Kristus. Och när det har ägt rum, så är han ju så införstådd med att frälsningen som han har fått del av och som har ägt rum hos honom, det har skett inte därför att han har sökt Gud, utan därför att Gud bara har valt det. Det har skett utav nåd, utöver nåd. Så var det någonting Paulus visste, så var det att frälsningen sker genom Guds nåd. Och det var ju det som han sedan skulle förkunna för hedningarna. Så i hans sinne fanns förmodligen aldrig detta, att hedningarna skulle behöva gå laggärningarnas väg för att komma in i Guds folk.
Utan från Paulus sida så är jag ganska övertygad om att det redan från början var ett villkorslöst evangelium. Om syndernas förlåtelse, evigt liv och salighet som han erbjöd alltså generöst till alla som lyssnade. Nåja, det var mycket det där, men om vi då går tillbaka till Galaterbrevet 1:1 så ser ni att det står att brevet är från Paulus, apostel, utsänd inte av människor eller genom någon människa, utan av Jesus Kristus, Gud Fadern som har uppväckt honom från de döda. Det här var alltså viktigt för Paulus att säga. För det låg naturligtvis i luften vid den här tiden att tala om de 12 apostlarna i Jerusalem. Paulus var ju inte en av dem. De 12 apostlarna med Petrus och Jakob och Johannes i spetsen, de hade tagit emot evangeliet från Jesus, det visste alla. Att de var trovärdiga i sin förkunnelse, det kunde man förstå. Men den där Paulus, var har han fått sitt ifrån? Hur kan han plötsligt bara komma och säga att han har mött Jesus och dessutom komma och förkunna på ett sådant sätt så att det rimmar dåligt med de andra apostlarna? Så han var ifrågasatt. Och det Paulus gör här redan i inledningen, det här som kanske är hans första brev till och med av de 13 han har skrivit i Nya Testamentet, det är att han betonar och lyfter fram, och det gör han längre in i första kapitlet också, att han har tagit emot evangeliet ifrån Jesus Kristus som Gud Fader har uppväckt från de döda. Han säger det uttryckligen att han inte har tagit emot det från någon människa. Ni kan titta i vers 11. Jag vill göra klart för er bröder att det evangelium som jag har predikat inte kommer från människor. Och sen då måste han ju då andra sidan längre fram i första kapitlet säga att Petrus och Jakob och Johannes och de andra apostlarna de har sträckt mig handen. Vi förstår varandra. Vi betonar lite olika därför att de vände sig till judar och jag vände mig till hedningar. För att göra lite förenklat kanske, men ändå. Men vi förstår varandra och vi är överens. Det står här apostel. Om du tittar i Apostlagärningarna 13, vilket jag tror att jag tar med det här också. Därför att det ordet apostel är ett ord som håller på att lever upp på nytt i vår tid. Man talar om den nya apostoliska rörelsen och det är så pass nytt så att det har väl inte märkt så mycket av det i Sverige, men i Australien till exempel är det en stor och stark rörelse inom pingstsamfundet framför allt. Den nya apostoliska rörelsen, men det finns har kommit till Sverige också. Där man då gör sig av med det demokratiska styrelseskicket och erkänner föreståndaren som apostel. Och aposteln talar ju då med viss auktoritet. Den här Paulus, var han apostel eller inte? Ja, när vi säger apostel, då tror jag vi måste definiera det så att vi urskiljer åtminstone tre olika saker. Det första, det är de 12 lärjungarna som vandrade med Jesus. De är apostlar i en unik mening. Det fanns i gamla Israels tid någonting som kallas för Shaliach-institutionen. Shaliach, det var ett befullmäktigat ombud. Så att om den judiske konungen skulle skicka ett bud till exempel till en annan konung, så kunde han skicka en budbärare, en shaliach, som betyder utsänd, sända ut den. Och den han var befullmäktigad på så sätt att han hade fullt förtroende. Den här budbäraren fick inte lägga till någonting, inte dra ifrån någonting. Kungen måste lita till 110% på honom. Så att han visste att när budbäraren förmedlar budskapet till den andra kungen så vågar han lita på att det har gjorts på ett riktigt sätt. Det här utbildades som en institution, Shaliach-institutionen. Så att de var särskilt utbildade de här. När man översätter gamla testamentet och hebreiskan till grekiska, då använder man ordet apostelein, apostolos. För apostel är alltså samma sak. Jesus Kristus har utbildat sina 12 lärjungar så att han tycker sig kunna lita på dem helt och fullt.
De blir hans befullmäktigade ombud. Han har talat in i deras liv och han vet att det de för vidare, det är det jag vill att de ska föra vidare. De lägger inte till någonting, de drar inte från någonting. Det är de 12 apostlarna. De ingår i grundvalen för det som sen ska bli den allmänliga kyrkan. I grundvalen för det tempelbygge som vi kallar för den allmänliga kyrkan så ingår apostlarna och profeterna. Och Jesus Kristus är hörnstenen. Paulus var inte någon sån apostel. Om ni tittar där i Apostlärningarna 13, vers 1, så står det att i församlingen i Antiochia så fanns det profeter och lärare. Och så räknas det upp det i slutet på vers 1, samt Saulus. Alltså det är den Paulus som vi pratar om. Han var profet och lärare. Sen så står det något intressant i den fjärde versen. För det här betonas ju också väldigt mycket att de hade blivit utsända av den helige ande. Alltså inte av människor. Utan Gud hade avskilt de här och sänt ut dem. Och sända ut på grekiska heter ju apostelein. Så de är apostlar i den meningen att de är utsända. Och om du tittar i det 14 kapitlet, då har de kommit en bit in på första missionsresan. Så ser ni där i 14 kapitlet, då är de i Ikonium. Och där var det då i den andra versen judar som vägrade att tro. Och så äggade man upp hedningarna och hetsade dem mot bröderna. Och så kommer det i vers 3. Paulus och Barnabas stannade där en lång tid och talade frimodigt. Och så fjärde versen. Men folket i staden delade sig så att en del höll med judarna och andra med apostlarna. Så där kallas alltså Paulus och Barnabas för apostlar. Och i den 14 versen så står det rent ut ifall du tvivlar. Men när apostlarna, Barnabas och Paulus och så vidare. Men här används alltså ordet apostel på ett annat sätt. Det används i den meningen att de är utsända. För vissa av den helige ande, men ändå utsända. Det är lite annorlunda. Man kan då kanske säga, jag sa att man ska definiera det här med apostlar, man skulle kunna säga att det apostoliska uppdraget, nämligen att man sänds och lägger grunden för församlingsbildande. Det är ju det apostoliska uppdraget. Man sänds, man bygger grundvalen och sedan kanske man sänds igen. Det apostoliska uppdraget finns ju kvar. Och i den meningen så finns det säkert apostlar idag också. Men de ska inte förväxlas med de 12. De ska prövas så att säga, på ett lite hårdare sätt om man säger så. Men när Paulus nu inleder Galaterbrevet, är vi tillbaka till första versen. Vi har i alla fall kommit en bit på väg. Kapitel 1, vers 1. Så står det, från Paulus apostel utsänd av Jesus Kristus och Gudfadern som har uppväckt honom från de döda. Det där apostelen, apostlos utsänd. Ni vet att på den här tiden talar man grekiska, men ganska snart så gick kyrkans språk över till latin. Så den första bibelöversättningen, som är den första kristna bibelöversättningen, den heter Versio Vulgata, den är på latin. Gjordes av Hieronymus på 300-400-talet där. Och på latin heter utsänd missio, mission. Så ordet apostel gick över till att bli ordet missionär. Så en missionär borde i ordets djupaste mening vara en sorts apostel. Och därför har ordet apostel försvunnit. Vi talar om missionärer. Men missionärer idag, jag vet inte riktigt vad det kan ha väldigt olika innehåll som ni vet. Men nu håller vi oss till skriften. Då ska jag bara säga det avslutningsvis här, för jag tror inte vi kommer längre än till den första versen där. Men avslutningsvis så skulle jag vilja dra några slutsatser av den här starka gudomliga kallelsen som Paulus ger uttryck för. Att han är utsänd av Gud. Det betyder för det första att han har fått ett uppdrag, ett mandat. Där han inte kan lägga till och inte dra ifrån.
Han är tvingad, så att säga, av sin uppdragsgivare att förkunna som han gör. Och det andra som ska sägas här också, det är att, och det kommer vi in på lite längre fram, jag har redan nämnt det, ni känner redan till det, det är att de andra apostlarna, eller om du vill överheten, för vi kan gott jämföra det här med vad det är att vara förkunnare och bibellärare idag också. För det andra så har överheten här i Paulus fall erkänt hans inre kallelse. Så det räcker inte med att man säger, ja men Gud har sagt till mig att jag ska göra det här och det här. Utan det ska vara erkänt av kyrkan och församlingen också. Och därför kan man ju säga redan på första missionsresan att ja visst, de var utsända av den helige ande, men de var ju också utsända av församlingen. Församlingen och anden där går hand i hand. Det är det inre och det yttre som vi talar om. Och för det tredje så betyder det att Paulus alltså utför sin förkunnelse på befallning. Gud har befallt och församlingen har befallt och sänt honom. Det betyder att hans frimodighet, och så här borde det vara för varje förkunnare och till och med för varje kristen. Vår frimodighet ligger där i, inte att vi är väl förberedda eller duktiga, utan vår frimodighet ligger i att Gud har befallt, människor har erkänt, uppdraget är givet. Alltså kan jag vara frimodig. Det här var en viktig sak för Martin Luther. Jag kommer att citera Martin Luther lite då och då här framöver, därför att Martin Luther, han höll föreläsningar över Galaterbrevet. Han höll över alla bibelböckerna, men över Galaterbrevet som är ganska känd. Den kommentaren finns på svenska. Och den finns under rubriken Stora Galaterbrevskommentaren, är på 700-800 sidor. Och där kommer han tillbaka till detta många gånger. Frimodigheten. Ni vet Martin Luther som levde i opposition emot påven framför allt. Och som talade om att det fanns så mycket missbruk i kyrkan. Och som skulle då vara så frimodig med reformationens budskap. Han hade det inte så enkelt, men hans frimodighet låg just på samma sätt. Att han hade fått utav Gud ett uppdrag, rättfärdiggörelsen genom tron. Och han hade fått det bekräftat utav människor runt omkring sig. Han visste att det han förmedlade var rätt och riktigt. Och där så får vi nog sätta punkt. Herre, vi tackar dig för att vi får läsa ditt ord, studera ditt ord. Att vi får förnimma din närvaro, att du är verksam bakom ordet och genom ordet. Herre, verka det du vill verka i våra sammanhang och i våra liv. Amen. I månadens video. Varje månad får du en ny fräsch video hemskickad till dig på antingen VHS eller DVD. Du har alltid möjlighet att i förväg avbeställa eller välja någon av de många andra videos som finns i vårt katalogblad. Månadens video kostar endast 150 kronor. Det enda som tillkommer är en fraktkostnad på normalt cirka 20 kronor. Kontakta Symbol TV på 03 02 344 77.